Så hej och välkomna till en YouTube-video. Nu så ska vi köra lite så här 3 minuters makeup challenge. Och jag vet inte riktigt hur det kommer gå, men jag kan inte hoppas på det bästa. För att alla som känner mig vet att jag tar minst en timme på mig. Men nu ska vi köra på hela 3 minuter, så långt vi kommer. Och tidtagaren börjar nu! Nu ska vi se. Gud. Jag har redan fuskat lite med smörjning mig redan. Så att lite fusk har jag gjort. För att jag kände att allt så här kan inte jag nu, men vi gör så långt vi bara hinner. Gud. För jag vet att jag kan sminka mig på typ 20 minuter. Men det här är lite mer 20 minuter. Lite mindre menar jag. Gud. Det enda som är positivt är att jag bara ska sitta hemma med det här. Jag kommer inte gå ut med det här, så att ingen annan kommer se det förutom mig. Gud. Så, gud, jag får träna. Det verkar jävla kul med någon. Om ni någonsin träffar någon som är mer otränad än vad jag är, alltså jag måste verkligen träffa den här, så jag förstår inte det. Så, och sen ska vi concealera den. För här ska inte finnas några mörka ringar. Här täcker vi allting. Inom en mils radio. Men nu kör vi. För att jag kanske borde ta fram en spegel, för just nu försöker jag kolla på spegeln jag har så här bakom mig. Och jag har så här stor spegel som jag brukar sminka mig med. Så den typ smink håller jag lite på, men det är lite svårt nu. För just nu har jag en kamera i vägen och jag känner att jag måste ändå kolla in med er så att ni känner att ni är delaktiga. Och sen glöm inte bejka. Gud, det här ska tvättas så att det är lugnt. Och var inte snåla. Bejka på. Bejka som ni aldrig har bejkat innan. Bejka på! Åh gud, jag stör av mitt öga. Och jag fick puder i ögat. Men vad gör det här? Då blir ögat lite mer vitt och det blir vackert och fint. Vad fan, vart ligger allting här? Gud. Det är så jobbigt nu när jag är stressad att den här paletten som jag använder har 2 stycken contouring, nej 2 stycken bronzerfärger. Men jag trodde jag skulle hinna längre. Fan! Ja, men det var så här långt jag hann på 3 minuter och ja, men this is the look. Fucking perfect. Fucking så här hinner Fredrik se ut på bara cirka 3 minuter och jag trodde verkligen att jag skulle hinna längre, men det gjorde jag tyvärr inte. Men det var allt för den här videon och hoppas att ni gillade den. Om ni gillade så bara trycka på gilla här nere så att jag vet det, så kommer det komma mer sminkrelaterade videos. Och så kan ni gilla, kommentera här nere. Trycka här, vi kommer till föregående video. Trycka här! För att prenumerera på mig så skulle jag och mitt kaosfår bli jätteglada för det. Puss och kram!